Hej, det här var Theresia på bygghemma.se. Idag har jag med mig Marco här från Västerberg som ska berätta lite för oss om det här bubbelbadkaret. Motionsserien är ritad av designern Johan Oskarsson. Detta system, detta kar är utrustat med deluxe-systemet som innebär att du har värmare, du har rygg, fot, roterande för sidomönstycken. Sen har vi lagt till ett tillval som heter bottenbooster, så du får luftbubblor från botten. Och du kan även använda boosten till att kraftfullt förstärka rygg- och fotmassage.